Jag ska egentligen prata om ett forskningsprojekt som jag och två av mina kollegor i Uppsala, i Lund och Stockholms universitet fick inom ramen för den satsning som Riksbankens jubileumsfond hade för något år sedan, där man inbjöds att gå in med ansökningar kring frågor som hade med förmodern tid att göra. Alltså det som kallas för den förmoderna eran, som är så dåligt beforskat, och det, inom de allra flesta historiska ämnen så är det rätt mycket så att man har fokus på tidig modern och modern tid, medan den förmoderna håller på att liksom på något sätt grida undan eller glömmas bort på något sätt. Och då var det jag och två kollegor som jag nämnde tidigare, som jag ska presentera lite senare, som gick in med en ansökan, och där valde vi just titeln för den här ansökan. Och det är lite grann den ansökan och framförallt den del som jag själv går in på, som jag ska berätta lite mer om idag. Vi valde begreppet eller titeln Böckernas folk för det här, och det är ju hämtat egentligen från muslims kontext, där man talar om icke-muslimer, kristna, judar och även andra grupper som böckernas folk. Och där är det ju en antydan om att här är ju religioner som har kommit före islam, och att de har sina heliga böcker och att man ska respektera deras religiösa rättigheter. Men varför just det här med böckernas folk? Jo, det har att göra med att när man talar om grunden för den europeiska identiteten utifrån ett historiskt perspektiv, så finns det ju nästan oftast en tendens att man förlägger det här grunden för den här historiska europeiska västerländska identiteten i någon form av grekisk, romersk, katolsk grund. Det är där det hela utformades och liksom sen vidare utvecklades senare. Och det är lite grann den bilden som vi problematiserar och utmanar och ifrågasätter egentligen, skulle jag säga. Där vår utgångspunkt är alltså att det har skett en sorts samspel, någon form av korsbefruktning, men också någon form av dialog och interaktion mellan dels den kristna, men också den judiska och muslimska kulturtraditionerna, inte bara religioner men också kulturtraditioner under förmodern tid, och att det sen har liksom påverkat utvecklingen av det vi idag kallar för den europeiska identiteten. Sen måste man också lägga till att när man ändå är inne i det här området, så när man ändå erkänner att det har den här typen av samspel, den här typen av interaktion har förekommit förr i tiden, så finns det också en tendens att man förlägger det hela i Sydeuropa, i Medelhavsregionen. Det var alldeles riktigt, det var mest där de här fysiska kontakterna ägde rum. Men det vi vill undersöka, det är hur var det i norra Europa? Skandinavien, Norden, Sverige och just de här regionerna, utvecklades den europeiska identiteten här i norra Europa i något vakuum eller helt opåverkad av det här samspelet mellan de här olika kulturtraditionerna. Det är lite grann det vi vill undersöka. Och det vi också tittar på, det är alltså om det förekom kontakter, hur såg de ut? Och på vilket sätt påverkar det den identiteten här i norra Europa? Vi är lite grann inne på vad vi kallar för samspel. Då är det framförallt det här med hur de här kontakterna såg ut och hur det här samspelet har sett ut. Handlar det bara om materiell kultur eller det vi kallar för immateriell kultur? Och ja, hela det här konceptet vill vi undersöka. Och det är de här tre kulturtraditionerna vi pratar om, det vill säga den judiska, den kristna och den muslimska. Naturligtvis så när vi talar om kronologi, så är det den ordningen som ska lyftas fram, men också hur kontakterna har ägt rum. Och det som också är intressant att nämna i det här sammanhanget, det är det här med att
vi begränsar oss inte till de enbart religiösa kontakterna och den religiösa korsbefruktningen som också har ägt rum, utan vi vill gärna vidga det här till vad vi, någonting som vi kallar för mera, alltså det vi kallar för kulturtradition, kulturer som har påverkat varandra. När vi talar om islamsk kultur så är det ett vidare grepp än bara det religiösa i det här sammanhanget. Måste jag bläddra vidare för att hinna med allt jag har att säga. När vi till exempel talar om den judiska kulturtraditionens påverkan, det är exakt på samma sätt. Det är inte bara det religiösa, utan andra typer av kontakter och andra typer av påverkan är också någonting som vi vill gärna lyfta fram och titta närmare på, helt enkelt. När man tittar på äldre material så ser vi att det har förekommit bilder, föreställningar, uppfattningar om till exempel judar och muslimer i kristna källor. Det finns målningar, det finns andra typer av föremål där man ser bilder av de här andra religiösa traditionerna. Men vad vi än vet än idag, det är alltså att det kanske inte finns så mycket belägg för att det har förekommit fysiska kontakter, alltså att det har skett i närvaro och med varandra tillsammans här, utan att man har bildat sin uppfattning om de andra någonstans i fjärran och så avbildat dem eller skapat föreställningar kring dem. Ja, men trots den här vetskapen så vill vi ändå gå in och undersöka för att se hur det egentligen står till, för att vi har hittat indikationer åtminstone på att det har förekommit en del kontakter. Vi kan titta på vad det är för område som vi tittar på men också vilka det är som är involverade i det här projektet. Det är tre delprojekt som bedrivs av tre forskare. Mats Roslund vid Lunds universitet som tittar på området Sicilien och kontakterna som förekom under den perioden i den regionen under medeltid. Vi har Anders Andrén som ska titta på framförallt judiska efterlämningar i Skandinavien, och så jag själv som startar åtminstone med fokus på Sverige, för att här har vi hittat en del material som kan vara värt att titta närmare på. Om jag ska tala lite mer om det jag själv ska jobba med, det är de här muslimska handskrifterna som man kan hitta under medeltiden här i Sverige. Till exempel en del handskrifter som man hittar i Vadstena, där fragment av en del handskrifter från berömda muslimska filosofer hittades i det som fanns kvar i lämningarna från Vadstena. Och det jag vill titta på, det är alltså hur kunde de här skrifterna, handskrifterna, hamna i Sverige så långt upp som till Vadstena till exempel. Var det på grund av pilgrimsresor, på grund av att man deltog i korstågen, eller att man bara begav sig till det som kallas för det heliga landet Palestina, Jerusalem, av religiösa skäl dit man begav sig som pilgrimen, så att säga. Och det jag också vill undersöka närmare, det är alltså, även om de har förts till Sverige, har det här haft någon betydelse för det lärda livet, det lärda samtalet, det intellektuella livet här i Sverige? Så det blir en kombination av både det jag skulle vilja kalla för både materiell kultur och det immateriella, det samspelet mellan det lärda livet och allt annat som man kom i kontakt med.
När det gäller det här med vad det är för föremål, vad det är för böcker, tidskrifter eller källskrifter och handskrifter vi pratar om, så kan vi också se en bild av vad det här handlar om helt enkelt. Det handlar om texter av mycket framstående muslimska tänkare som levde under 8, 9, 1000-talet och så har att de här texterna har förts till bland annat till Sverige. Och vi har också kunnat identifiera det här med Vadstena var jag inne på och antydde tidigare, så vi kan hoppa det över det. Där har vi kunnat se texter från filosofer som Avicenna, Averroes och Al-Kindi. Men vi har också sett att antika texter som hade översatts till arabiska har sedan förts till Sverige. Och det är präster, det är kyrkoherdar eller biskopar som har på något sätt kommit över de här. Det vi inte riktigt vet är alltså hur de har hamnat här och om man kan verkligen knyta dem till just de här tiderna. Men det är något som vi ska titta närmare på helt enkelt. Sen om man tittar på perioden därefter, senmedeltiden, där har vi väldigt säkra bevis att de här texterna har förekommit. Ett exempel är ju Uppsala universitets grundande 1470-talet. Där, åtminstone de första 10 åren, där ser vi att en hel del böcker, texter som hade producerats av muslimska tänkare användes i undervisningstillfällen. Och det finns många anteckningar som tyder på att de här förekom. Så att de här texterna har förekommit, att det har skett en interaktion, det är kan vi vara säkra på. Så vad är målsättningen med det vi vill göra? Vi vill gå in och problematisera den här tidigare bilden av hur den europeiska identiteten som där tradition och hur den har vuxit fram. Om den har skett i något av vakuum eller om det har gjort i samspel. Och när vi säger att det har skett i samspel så vill vi också lägga fram historisk bevis, historiskt material som styrker detta. Så det tillvägagångssättet som vi använder ska snart avsluta det hela. Det är att fokusera på de områden där vi misstänker att där vi har fått antydningar att den här typen av kontakter har förekommit. Och vi tittar som sagt både på det materiella och det immateriella. När jag säger det materiella, det är eftersom det är två arkeologer, både Anders Andrén och Mats Roslund har sin huvudinriktning inom det arkeologiska fältet, så blir det väldigt mycket fokus på det materiella. Men jag kommer mest gå in i egenskap av tidigare idéhistorien, numera teolog, i de här det lärda livet och de diskussioner som fördes där, så att säga. Och avslutningsvis så det perspektiv som vi använder, det är det här med att vi vill öppna för ett perspektiv där i långa perspektiv där det har förekommit sammanflätningar och korsningar mellan olika traditioner. Och det här är ett perspektiv som öppnar för just det här synsättet där man problematiserar den här homogena bilden som har funnits tidigare och kommer med nya perspektiv. Mohammed Hashemi, tack så mycket. Jag tänkte på en sak. Vi har en ganska lång tradition i Sverige, orientalistik. Du är idéhistoriker och du ska ha två arkeologer. Men vi har ju hela den här traditionen med H.S. Nyberg. Vi går långt, långt tillbaka. Du nämner ingenting om det. Nej, men alltså det ligger lite längre fram i tiden. Alltså. Vi vill gå perioden precis långt tillbaka innan det här. Jag tänker på sånt som Peter Forsgård när han är i Yemen. De köper ju manuskript och såna här saker som kommer till Sverige. Som ju inte, de har ju verkligen liksom funnits där. Va? Så vi har ju känt till de här kopplingarna. Så homogen kan ju inte bilden vara ändå. Nej, men ändå, då är det här att den förläggs lite senare i den här tidsaxeln. Vi vill gå liksom, i och med att fokus från Riksbankens jubileumsfond var ju att man skulle titta på den här förmoderna perioden. Det är det området vi vill titta på, den tidsperioden. För det har ju varit ganska obeforskat, men också att när man talar om just den tidsperioden, då blir det väldigt mycket europeisk, genuint europeisk. Medan
tidig modern tid, där vet vi att kontakter har förekommit. Det är liksom att gå in i det här lite blinda fläcken när det gäller den förmoderna tiden. Intressant. Vad ser du framför dig? När ska ni börja skriva böcker? När kommer det? Ja, det här är... Du kommer tillbaka hit nästa år, tycker jag. Nej, jag tror att det tar lite längre tid. Men det är ett treårigt projekt och det har precis börjat. Men vi är tre personer som jobbar utifrån varsitt håll. Och kanske om 3 år... Kommer ni att publicera det här på svenska? Eller blir det svensk-arabiskt eller svensk-engelskt? Eller? Svängelsk. Eller Svängel. Som alla akademiker. Nej, men skämt åsido. Blir det en svensk produktion? Eller ska både och har vi funderat kring. Att både svensk-arabiskt? Nej, svenska för med bredare publik. Ja. Och så en engelska för den mera lärda. Eller vetenskapliga sammanhang. För nu är väl tiden mogen för en utgåva med även på arabiska? Ja, det blir kanske... Jag måste söka pengar för det. Ja, just det. Så lyssna nu alla forskningsrådsrepresentanter. Tack så väldigt mycket. Jag tycker vi tar fasta på det här med att vi ses igen om 3 år. Om inte förr. Om inte förr, ja. Tack så väldigt mycket. Tack så mycket.